Hej och välkomna tillbaka. Vi blev ju inte riktigt klar med våran meckargrej, så vi har ju mycket kvar att greja med. Så ni ska fortsätta se vad som kommer hända. Det kommer bli väldigt bra, tror jag. Hoppas jag. Det är så mycket som händer, vi hinner inte riktigt med. Men vi fortsätter nu i alla fall. Så nu ska motorn ihop. Och resten, vad de andra gör också. Som är Jim Olofsson är där, han är där. Jim Olofsson går vidare, Jim Olofsson går vidare. Assemble the minions! Så, nu har vi monterat tillbaka kammarna och sen då åker jag dubbla insugskammar och då vill man ju justera in dem så att då kan man inte använda originalmarkeringen. Men då har T-Parts gjort ett väldigt smidigt verktyg för att ifall vi, förut har vi kört med indikatorklocka och det fungerar ju i stort sett bättre, men då kan man bara slå dit den där, se så det där stämmer och så drar jag åt det. Så det här är väldigt fort och enkelt och smidigt och det blir ändå ett helt okej register. Mm. Som ni kommer få se när vi är far till Andrew och han ska ju hålla på att göra mighty fine tuning på den här. Oh, ja. Ja. Vill inte göra mighty fine tuning? Ja, vad bra. Ja, nej, så nu ska jag dra ihop det här och så ska vi testa dra runt motorn typ. Jag vet inte, men typ 4-5 varv så att man ser att det inte tar någonstans. Sen kan vi bara bygga ihop ännu mer saker. Så, nu håller jag på att montera dit vår nya spännare som vi ska ha här, så att inte remmen hoppar som den gjorde sist. Är det remmen? Ja, då är det remmen ifall han hoppar. Nej, men det, vi grejer på, framsteg görs i vanlig ordning i garaget. Nej, men vi ska prata lite. Jim har skött sönder här. Mm. Nej, ska vi kunna foliera så är det bra om det inte är så här. Jag vet, det här är ju som betygen i nian, vet du. Helt jävla kass. Så nu ska vi ta längs med kanten och fixa lite. Så vi kan vika folien så den inte fnasar och frasar sig här. Mm. Ja, men det tar mig. 2%. Det är typ... Hur mycket är 2% av det där då? Så där, det var nog 3, så vi tar lite till. Det bästa är om du tar för mycket, då börjar det ryka. Mm. Här är största brandfaran. Lämna aldrig det här stående för att då blir det grejer. Mm. Du märker när det börjar härda för då blir det mörkt i färgen också. Mm, smaskans. Mm. Det här luktar tredje gradens hjärnskada. Fan vad bra den här var. Den har skruvat upp sig. Levt life. Du ser, fantastiskt. Normalt så vill man gärna att den ska... Om du kollar så är det ju liksom fullt med härdad plast i den här. Mm. Så den gör liksom inte så mycket verkan längre. Mm. Du har den för att pressa ut luften. Mm. Det är ju egentligen viktigare när du gjuter flera lager. Nu ska vi bara laga en del så då får du ut luften rätt så lätt med penseln. Men det är alltid bra att du ser. Perfekt. Det här är bra grejer. Vi skiter i det. Vi kör penser. Ja. Du såg hur många procent jag tog här. För nu ser du att det börjar bli mörkt här redan. Det är perfekt. Det är så man vill ha det. Kom Jim Selin. Hej. Hej. Ready to make. Jag ser det. Det är skjorta, vet du. Det är så man mekar. Direkt ifrån bröllop. Ja, fy fan vad fint. Hons engine harness över här, som jag har tagit lös. Så det vi ska göra nu är att gå igenom liksom kontakt efter kontakt så att det inte är någon onödigt kabelbrott som kan ställa till med massa dumheter. Så jag har väl bland annat hittat några tendenser till kabelbrott som har hänt på något ställe. Vad är det som framkallar det då, mer än misshandel? Ja, så det är väl... Allting rör sig egentligen hela tiden lite grann. Mm. Och skitiga, så den har ju som
varit med lite igen, kan man säga. Så nu är det bara att gå igenom del efter del och göra som vi försöker göra så förebyggande service som möjligt då, för att kunna undvika problem. Är det där dåligt? Den där har faktiskt aldrig suttit på någonting som står. Okay. Men den här, det här är, det sitter ju en sån EGT-kambusmodul. Mm. Den matas ju genom det här kontaktstycket som matas egentligen, ja, plus och minus. Och där var det då två kablar som höll på att bli lossna helt enkelt. Mm. Men det hade ju egentligen inte blivit så mycket mer än att i det här fallet så att den hade slutat funka, men det är ju onödigt. Det är ju alltid schysst att ha med sig den. Dumt när man är på tävling. Ja, precis. Det här, just den funktionen hade ju inte gjort att vinen hade stannat, men det är alltid bra att ha loggning på det liksom, under tiden som man kan alltid kolla. Men just bara kolla kontaktstycke så att inte man hittar någon onödig. Mm. Just vänta, jag ska göra om det. Sorry. Så där, så blir man omtyckt. Nej men. Emotional damage. Det har jag gjort. Jag ska försöka stara upp dörren som Jim har slaktat här med åren. Vi får någon slags styrka i dörren efter vi har tagit bort bågen runt. Där uttalen sätter förut. Så förhoppningsvis så kanske ni inte fladdrar lös backspegeln. Jag ska förstärka upp för handtaget som har suttit där i några år nu. Och det börjar ju vara lite urholkat. Så tanken är att få in dit en plåt så att vi får lite stadigt handtag när Jim ska öppna dörren. Gör samma på andra dörren då? Vi gör samma på andra dörren, för den har ju blivit lite mer misshandlad av passagerare än av Jim. Som inte riktigt vet hur man drar i spaken. Mm. Ja. Det blir en plåt bara som kommer att få sitta på baksidan, och så har vi ju plåt här på insidan. Så det är ju tanken att bara förstärka upp och så får handtaget sitta här. Okej, okay, så man låser upp allt i sig själv typ? Ja, så att det blir lite bärighet annat än bara gamla glasfiberdörren här. Mm. Som en handske. Som en handske. André har ju svetsat med färnusen. Precis som du. Färon. Ta fast den och sen ska vi värma. Ja, det är bara banka. Vi försöker få en mer strömlinjeformad i hjulhuset för att få det optimalt. Mm. Bra att ha strömlinjeformningen där på innerskärmen. Gå fortare då på högra ytterböjar i lätt utförsbacke. Nu ska vi dra dit grenröret, dra dit alla bultar så hårt det går. Sen ska vi stå och elda med gasen så att det får röra sig lite grann. Och sen låta det kallna och sen efterdra det. För då kan man efterdra det innan det kommer på plats. Och det är väldigt skönt, för det är ett jävla meckel och efterdra det här på plats. För det är trångt i motorrummet. Så brukar vi göra. Som sagt, 50-50. Det ser bra ut på 50 meters håll, 50 km i timmen. Fladder på handtaget. Nu kommer du våga att öppna manualt liksom. Blir ju skärbollande, André. Nej, det har varit poppning faktiskt. Okay. Ännu bättre. Då sitter jag där. Ja, det gör ju det. Det är lite väl epa med skärbollagarna.
Det får vara så. Får knyta lite. Fabric. Det är duktig med högern. Sant som fan. Snygg vinkel, eller? Ja, smickrande. Tack. Det här är dubbelhaka. Mm. Stöd kallas det. Ja, alltså fan vad skönt det var. Ja, jag kan sitta så här istället. Ganska skönt det här. Mm. Känns det bra nu då? Ja, det känns bra. Det är snyggt att få lite finare placering på ESU:n och det där. Precis. Så det blir, det blir nice. Så nu kom den på fel sida, så nu måste jag se om jag kan få lösa den här slangen. Nu är det färdigt. Har vi omplacerat ECU:n. Sitter där. Va? Gjort niten tidy hela vägen. Snygga till lite grann. Tider hängde ECU:n här. Då. Det var lite kimmi-kimmi så att nu ligger inte kablar lika mycket bryt längre. Så my work here is done. I'm going home. Great. Bye bye. Almost. Bye bye. Spalten som blir här, jag tror inte är riktigt hela världen. Nej. Och det blir svårt att få... Ja, nu är locket bättre. Det är lite... Emotional damage. Det är inte alls så, det är jättebra. Det är bara lite flex. Ja, det ska vara så. Då har vi grejat en hel här, hela första mekarhelgen. Vi var ju alla här utom en snuvig Jonsson. Gud förbannat, Linus Jonsson. Nej, men han, sjuk får man ju vara. Men vi har fått mycket gjort. Vi skulle vilja hinna längre, men vi kom på lite grejer under vägen som vi ändå ville förbättra. Så vi har städat upp elen, fixat till den, blev svinbra. Lagat plasten mer, slipat, spacklat, fått det väldigt bra. Byggt ihop hela motorn. Så nu börjar den vara ganska redo för att lyftas ner. Fattas lite små saker. Sen fattas ju även plåten för bakljus och grejer som många inte heller har kommit. Men vi har gjort stora framsteg i helgen. Så jag är väldigt glad och nöjd. Och kul att ni gillar videon. Jag pratade ju om de här handskarna tidigare. Och de är ju från Roadover, deras nya. Lite små i storleken, men prenumerera på kanalen och så skriv en rolig kommentar, så då väljer vi ut den och så ger vi bort två par handskar, kanske någonting annat när vi lyckas skicka. Det är kul att skicka grejer. Så nej, men det är en riktigt riktigt produktiv helg har det varit. Så tack så mycket för att ni kollar och att ni subscribar och kommenterar allt upp. Det är skitkul, bra med engagemang, det gillar vi. Så ha det så bra till nästa gång. För då kommer ni få veta vem som fick ett par i riktigt schyssta handskar också. Så ha det bra. Hej då!